I samband med att Champions League då drar igång nästa vecka så kommer vi under de kommande veckorna kika på vilka 16 lag som är lite klara. Nedräkning. Exakt, för slutspelet. Och deras chanser att vinna kommande match och kanske vinna hela turneringen. Och vi börjar då med PSG som vi har pratat lite grann om. Och det är klart att de är i Champions League. De vinner ju, eller kommer två i ligan utan att förta sig. Så de har en stående plats där. Det här är deras från match. Ett fuskbygge till ett annat då. Ja, exakt. Det här är deras matcher i grupp H som de var i under gruppspelet. Och då ska man veta att de kom tvåa i gruppen. Ja. Och Benfica vann den här gruppen. Drama i slutet. Stenhård grupp blev det. Liksom. Det blev det. Där Juventus då var... Ja, men hade de en väldigt tung period innan de varvade ju igång sen efter det här. Mm. Och nu har de ju varvat av igen efter deras poängtapp. Men det här PSG har ju egentligen alla förutsättningar på plats att vinna Champions League. Bara den fronttrion med, börja med Neymar, Messi och Mbappé. Så borde man ju liksom... Man ska ju vinna Champions League med dem egentligen på plan. Man tycker det. Verratti bakom. Det är väl de tre Newcastle hade värvat om de skulle få fritt, absolut. Fritt spelrum. Ja, men alltså, om man kollar laget så ska ju inget lag kunna vinna mot PSG. Alltså de ska vara skyhöga favoriter. Nej, men City och PSG, det är inte de har vunnit på några åren. Måste ju vara... Just nu är vi för nära det, tror jag. Men om vi går fram fem år så måste vi få titta på den perioden och... Det är monumentalt alltså. Ja. Alltså så mycket pengar som har kastats på något projekt och så händer det ingenting. Och i synnerhet PSG, apropå Thiago Silva. När han kommer dit, ja, men om man kollar, alltså, de har ju ändå förädlat lite spelare, eller Pep har ju gjort förädlat spelare som kanske inte hade de stora namnen från början. De här har ju verkligen gått och plockat spelare efter spelare för att liksom, ta hem den här jävla Champions. Och de gör det inte. Och så blir de så här, okej, men nu har vi Mbappé, vi har Neymar, vi har Messi, vi har Verratti, vi har Marquinhos, vi har alltså vet så här, de har unga talanger från franska fotbollen som är precis hur bra som helst. De har Donnarumma i mål som är världens bäst betalda målvakt. De tar in de bästa tränare, de som är hetast just nu för att vinna Champions. Och det går inte. Nej. Vad tror ni om den här säsongen då? Känns det som att... De är ju tuffast tänkbara lottning nästan då. Eftersom de sumpade den här första platsen. Och det brukar ju vara så där att när man precis missar att vinna sin grupp så brukar man få det. Det är ett så här klassiskt Arsenal-syndrom tycker jag. De brukar komma tvåa i sin Champions League-grupp när det begav sig. Och så fick de värsta tänkbara. Men ja, det är klart att kan de bara ta sig förbi Bayern München, vilket inte blir lätt, då tror jag att det kommer att lyfta. Då är det ju full fokus på Champions League. Det är väl det alla pratar om i skadeläget. Nu har ju Neymar både firat sin födelsedag igår då. Jag visste inte om att han fyllde år, förutom såklart då. Kom in på Jesse Lingards Instagram. Okay, okay. Och han skulle såklart lägga upp en bild med Neymar. Såklart. Ja, Neymar vet ju inte vem... Jesse Lingard är. Men de hade ju i alla fall synts på en bild ihop. Så nu har han firat födelsedag. Ska inte syrran fylla år snart också? Jo, och och hon fyller ju alltid år i samband med karnevalen. Ja. Så han är ju alltid där nere på karnevalen. Och det är nästan... Är det kvartsfinal eller? Lite komik. Ja, men det är any day now. Ja, okay. På säga. Den flyttar sig lite grann i tid. Men det är ju lite komik. Varje år så lyckas han tajma en skada för att kunna vara i Brasilien när det är karneval. Och det är ju faktiskt helt... Ja, men, en del av problemet här. Ja, fast det är något jag gillar mer också. Mm. Att du kan ta liksom Neymar från Brasilien, men aldrig Brasilien ur Neymar. Utan han måste tillbaka. De borde typ skita i Neymar och om han håller på med det här tramset och stärka upp sig på mittfältet och bara låta Mbappé och Messi köra. Ja, det räcker ju med dem. Och Mbappé är ju... Alltså, och Messi också, de är nog fruktansvärt taggade här nu på att fortsätta från VM-succén och lyfta ytterligare en stor titel. Men Mbappé är ju också skadad, vet inte. Säg det är problemet. Kan missa första mötet då? Det är väl, jag satt och flaggade här innan VM att i och med skadorna på Bayern München. Mm. Att oddset var väldigt skevt tycker jag. Man fick väldigt mycket mer på PSG och gå vidare. Mm. Så jag tycker man borde lassa ordentligt. Men jag har nog ändrat mig. Det känns mycket jämnare idag än vad det gjorde i början av december. Helt klart. Fast det är ju just Bayern München går upp mot. Och de har ju sina problem också. Ja, verkligen. Om man säger verkligen. Det. Men jag tror de kommer nog klicka in i det här ganska bra. Jag kisar på.
Ja, om de nu gör det. Alltså, mm. det verkar vara Nagelsmanns vara eller icke vara börja diskuteras. Du har hela målvaktssituationen med Neuer och målvaktstränarna. Det är superstormigt. Men jag tror att Mané och allt det skulle vara mycket, mycket större problem än vad det egentligen var. Jag tror att de kommer att åtminstone ge en bra match. Ja, ja, absolut. Men om man kollar spelare för spelare. Om du ställer PSG:s elva här och Bayern Münchens här. Så är det ju egentligen... Bayern Münchens namn alltså ja, det ja, ja, så som gör att man tycker att de ska att bör ha en chans. Så bra på PSG men... Tyckte de visade det mot Barca också, ett annat storlag, att de men får de bara ihop det någorlunda så blir det tufft för PSG om inte de kommer upp i nivåer, men de känns ju inte glödheta heller. De har det lite tufft i ligan här med alla skador. Och frågan är hur mycket de tycker det är kul att åka. Nu har de ju här till helgen mot Marseille. Det är en bra värdemätare. Det är bra för dem, tror jag, att få upp pulsen och känna lite tryck i någon match innan då de tar emot Bayern München. Marseille förlorade i stort mot mitt lag här, Nice, i helgen, vilket var lite oväntat. Men är det ditt lag? Nej, men jag sa ju förra veckan att de är... Raketen, alltså de är på gång. Så vill du spela på ett lag så är Nice jättebra. I vår, tror jag. Liksom, sitter den båten så kommer det gå bra. Har de fått Schmeichel står i kassen, ser jag. Så är det att de har petat, vad heter han? Oj, din kompis. Barkley. Ja, jag letade i namnet förra veckan. Ja, du tappade också. Ja, jag han Everton, Chelsea-killen. Som jag tror fortfarande tillhör Chelsea. Det gjorde han är borta. Han är... Jag tror. Nej, jag har ingen aning. Eller nej, hans kontrakt gick ut. Han är bara... Han lök upp i någon av de här finalerna vi mötte er i förra året, tror jag. Ja. Alltså ligacuperna. Absolut. Där. Man bara, är han kvar? Ja, visst. Ja, en lång historia. Så Nisse är bra dag att hålla handen. Så att Marseille får se vad du tar vägen. Men kul att se värdemöten. Men hoppa lite grann här. Benfica fick ju Brygge. Jäkla skillnad för PSG. Ja, alltså, nej, men det är ju så. Det är dyr andra plats, ja, alltså. Verkligen. Mm. Men det är roligt att de har gjort 16 mål. Båda släppte in 7 mål. Så att det var väl någon form av borta hemma, Janne med målen. Ja, alltså som sagt var, jag höll ju Benfica i handen hela hösten. Och det var ju jättebra. Alltså, så jävla superlag. Och tyvärr har de varit lite sämre nu. Men PSG sagt vad, de hade behövt bygga här, tror jag, för att ta så långt i år. Vi kollade ju oddsen, vinnaroddsen på Champions League. Och med tanke på vad som händer i City ytterligare här nu med trasslet i böckerna. Och att de inte ser bra ut spelmässigt. De Bruyne, vet inte vad man ska säga slut. Om honom. Ha, jag vill inte, absolut inte säga det. Då blir jag ledsen. Men det är ju stökigt i alla fall. Nej, jag tror att det finns spelvärde i att spela både PSG och Bayern att vinna. För den som tar sig förbi den åttondelen har en god möjlighet. Ja, City är för stora oddsfavoriter. Bort oss. Det är larvigt. Och jag tror också att man skulle kunna sitta lite grann stilla och sen ta beslutet efter åttondelen. Alltså, det kommer rasa stora lag, tror jag. Ja, det kommer hända saker. Ganska ofta så är ju de roliga matcherna åttondel och kvart. Sen så blir det liksom tajtare och tajtare längre fram. Så att det är ju nu som det är, man kan få riktiga överraskningar. Men bara Real Madrid, Liverpool, PSG... Bayern tror jag är väldigt bra för andra lagen. Mm. Att två lag försvinner. Det är ju verkligen så. Det är ju någonting häftigt och väldigt jobbigt för oss då som har ett lag som vi hejar på som tar sig till Champions League. Den här lottningen som är när gruppspelet är över. Okej, de här är potentiella lag man kan mötas. De här vill man absolut inte ha. Och när vi då fick Dortmund, då var det så här... Det är ändå liksom, man kan vinna den. Men att få liksom Real eller PSG eller Bayern eller vet sådana, det hade varit som mardröm. Nästa gång, nu dubbellottar de, va? Jag tror det. Ända in. Ja, det brukar man göra. Precis. Ja. Den är jobbig, den. Ja, då vet man. Ser, trädet. Men vad tror ni? Det här mötet, är det PSG? Jag tror att PSG tar sig vidare från det här mötet. Jag tror att de tar sig vidare, men mycket närmare än jag trodde. Alltså, tajtare. Ja. Jag tror båda på PSG, alltså. Då säger jag att ni ska spela dem som vinnare. Men nej, jag tror Bayern löser det. Och jag tror att det är värt att lägga på att de vinner det hela. Ja, men jag tycker 8-50 är jättebra. För Real Madrid är ju inte vad de brukar vara. Nej. Eller så vet man inte, för de är också likt Liverpool. Kan gå dåligt i ligan, men går och vinner Europa. Nej, Champions League. Jag tror inte Real Madrid eller Liverpool vinner. Det vore konstigt om de gjorde det i år. Jag sa ju inför, och jag ska inte säga att jag står fast vid det. Jag tror att Tottenham blir farliga inför hela Champions League här nu med Son Kane. Nu har Son varit så svag.
Men har de förstärkt laget här nu? Ja. Och, efter 120 år som klubb och en ligacup-titel. Så det är jävligt tufft att dra Tottenham in. Ja, men det är en svar. Alltså, vi pratar ju om alla topplag i kris. Ja. Alla, det kan vara dags för en skrällsegare. Men problemet är ju med Tottenham, det är ju deras tränare, Conte. Att han aldrig lyckas i Europaspelet. Nej, jag vet. Och att, man får känslan av att han är en cuptränare. Men ja, det är han inte. För att han verkar bli feg. Liksom. Nu var jag inte med här. Nej, exakt. På sjukhuset. Då sköt men det blir kul att se den matchen Milan-Tottenham. Milan måste ju vända någon gång. Mm. När sker det? Ja. Förmodligen efter Tottenham-matchen, tror jag. Men intressant att se. Mm. All right. Alla med nedräkningen, det gör vi väl i samarbete med Telia, va? Ja, vi kommer fortsätta varje program nu. Varje dag då, eller? Ja. Okay. Och två dagar på lördagarna. Men ni säger PSG vinna hela skiten. Och jag säger det i åttondelen. Jag säger inte det än. Jag vill känna på de andra lagen först innan jag bestämmer mig. Höra hur snacket går. Men jag helgardering. Ja, men jag säger Chelsea då. Nej, men slut. Ja, för fan, vi vinner. Det är inga konstigheter. Alltså, Chelsea, fan vad skönt för er att vi är så dåliga. Mm. För att, herregud, alltså. Ja. Vet, kolla på den ligatabellen med mer spelade matcher. Ja, den är jobbig. Mm. Och jag börjar ju... Alltså, jag säger inte Potter out. Det har du gjort en gång, men du tog bort den spelen. Nej, jag sa snart är det Potter. Okay. Ja. Det är lite som när... Ja, men, alltså, men det är ju någonting. Antingen är det Graham Potter... Eller så är jag för sig, okej, Potter kan vara kvar. Men vad är det som är bakom honom? Jag hörde dels en intervju utav Jimmy Durmaz som pratar om Pirlo. Och sen så har man hört lite grann om andra liksom, så stora namn som blir tränare. Så är det de säger så här, men de har med sig väldigt bra liksom, andra tränare. Och det är som i Liverpool pratas om eran Pep. Ja, som är oerhört duktig. Liksom, som driver på. I somras, så många hävdar att det är sen dess vi blev genomskådade. Vad sa att han? Hans bok kom i somras. Ja, det är därför. Skriva bok som nummer två. Nej, men, och då tänker jag liksom så här, är det så att kompetensen verkligen finns i Chelsea? Hamberg heter ju Potters. Den ena, och så har han den här skotten bredvid, eller vad nu är. Finns kompetensen för att liksom ta sig an när de andra klubbarna liksom värvar in kanske de absolut vassaste och bästa liksom ass-tränarna i världen? Kanske där som Chelsea måste liksom staga upp det lite grann. För Potters ledarstil tror jag absolut på. Och det man hör från spelarna så är det ju hur väl omtyckt han är och liksom vilket klimat han har skapat. Så absolut, det tror jag att det är jäkligt häftigt att det lyckas med, alla sa ju så här från början, nej, det kommer inte lyckas med så här storstjärnor och då måste han vara mycket tuffare. Men han har ju verkligen kört på och varit den här liksom positiv och skapat en positiv miljö och pratat med spelare som han gjorde från Östersund och vidare bort till England. Men det är ju någonting med att de inte kan skapa målchanser och det spelar liksom ingen roll vilka spelare som han trycker in. Du måste ju till och med, du har ledsnat på Havertz, va? Nej. Nej, du ger det inte där. Jag är lojal mot de spelarna som spelar i Chelsea. Mm. Och mot tränaren, än så länge. Men så här är det. Du har ju helt rätt att det är Telia som sänder Champions League. Och vi gör ju det här avsnittet tillsammans då. Eller det här segmentet med Champions League tillsammans med Telia. Där Champions League finns. Du ser ju alla matcher på Telia. Och även Premier League på Telia. Och de har ju samlat allt innehåll från Viaplay, C-more. Och liksom rubbet. Och du kan ju få HBO där också. Ja, utan kostnader. The Last of Us. Ja, jag är igång med den. Är någon som har sett det? Jajamän, tre avsnitt. Jag har inte sett det fjärde, det kom igår. Hur är det tredje avsnittet som alla pratar om? Ja, men det ska ju vara liksom det bästa någonsin. Ja, det blev lite väl överhypat, måste jag säga. Det säger jag, för jag såg det i efterhand. Alltså, alla... favoritordet, recency bias. Alltså. Ja. Herregud, alltså, sitt still. Alltså, du... Det var inte så märkvärdigt. Nej. Det är världens bästa avsnitt. Man måste ju andas. Ja, alltså. Verkligen. Nej, men det var bra. Det var häftigt. Det var ju liksom en twist på hela storyn. Och, Jag har ju spelat spelet. Spelen. Vad då för spel? Det bygger på tv-spel. Nästan punkt i pricka. Liksom, hela manuset. Men det är ett tv-spel från början. Det är ett spel med väldigt mycket story. Alltså det är blandat spel också. Så att det här... man igen sig i... Ja. Alltså mycket är ju identiskt. Men just det där stack ut. Ja. Så att säga. Men det var jättebra avsnitt och sådär, men... Nej, jag kan... Du kan ju förstå huruvida jag har tittat på det eller inte med tanke på att jag
vad jag tycker om. Jag förstår vad du menar, men du får nog släppa och titta. För att det här är ändå så här, zombies, tror jag, eller? Ja, men jag kollar inte på något så här science fiction. Nej, det är inte. Det är väldigt schysst i det. Alltså, ja. Du behöver inte oroa dig alls. Jag är inte heller särskilt Walking Dead eller så där. Nej. Så titta på det. Det är bra skit. Det är bra. Ja. Det kan man få då hos Telia. Ja, och Allsvenskan sen när den drar igång också finns på Telia. Så att det, tack för att ni är med oss igen, Telia.